Dagens sommargäster vill slå ett slag för hjärtat. Varmt välkomna Kristina Skolin och Alexandra Charles, som båda Tack. Är djupt engagerade för kvinnors hälsa. Framför allt hjärtproblematiken, som i mångt och mycket är ett ganska dolt problem. Vi pratar mycket om männens hjärtproblem, Alexandra. Ja, så är det. Därför att av tradition och hävd så har man forskat på mannen. Och så tänkte man att det räcker med ett hjärta som forskningsobjekt. Man tänkte inte på att kvinnor och män är olika. Mm. Och därför är det viktigt att även vi kommer med i studier och i forskning. Och nu har vi dragit igång en stor studie, 1,6 miljoner klubben, tillsammans med Karolinska. Och med förstås då forskare och läkare och professorer. Och det handlar om 1000 kvinnor i en studie som heter Red Heart Study. Mm. Och där så ska vi försöka hitta de kvinnor som Kristina till exempel, som då har känt någonting åt hjärtat, som man säger, men som inte visste vad det var. Mm. Och då kan man upptäcka det genom att man använder sig av en ny teknisk uppfinning. Mm. Vad spännande, vi ska kika närmare på den här koalan som ni kallar den. Men Kristina, berätta, vad var det du kände av och hur gick det till? Nej, men det var så här att jag hade ingen aning om att jag hade förmaksflimmer. Heter det. Mm. Och det var bara av en tillfällighet, eller jag anammade ditt erbjudande från 1,6 miljoner klubben om att vara med i en studie för att upptäcka i tid förmaksflimmer till exempel, så att man kan undvika stroke, man kan undvika blodpropp, man kan undvika hjärtproblem överhuvudtaget. Mm. Och jag fick då prova en sån där koala, heter den. Ja. En liten apparat som man sätter mot bröstet. Och då visade den indikerade att jag hade oregelbunden hjärtrytm. Och det kunde tyda på förmaksflimmer. Och mycket riktigt så fick jag det diagnostiserat, heter det. Ja, det. Hur reagerade du då? Vadå? Hur reagerade du på det? Ja, inte mer än att, ja men vad bra, då kan man ju åtgärda det. Mm. Så jag äter numera medicin och det är bra. Så det är inte så dramatiskt om man upptäcker i tid, eller? Nej, det tror jag inte. Alltså vi inledde den här studien förstås tillsammans med forskare och läkare, professorer, kardiologer. Därför att det är så många kvinnor som då i likhet med Kristina går omkring och inte har fått diagnosen och därför är onödan. Och inte vet om. Nej. Och därför är onödan drabbas och blir allvarligt dåliga, få men kanske för livet. Vilka ligger i riskzonen, Alexander? Vilka som ligger i riskzonen? I riskzonen, ja. Så här är det. Totalt drabbade av hjärt-kärlsjukdomar i Sverige så tog jag reda på att det är ungefär 1,9 miljoner personer. Det är både män och kvinnor. Och hjärtflimmer som är diagnostiserat, det är 400 000. Men man vet ifrån professionen och experterna att det är ytterligare minst 200 000 som inte har fått sin diagnos. Mm. Och nu vill vi hitta kvinnorna, för oftast nämligen så får inte kvinnor rätt diagnos. Det Varför finns en, inte så för? Ja, det är ny forskning som en av våra 1,6 som vi samarbetar med en forsknings... Hon är sjuksköterska och hon driver forskning på Karolinska, Carina Karnlöv. Hon har i en studie nyligen forskningen kommit fram till att det tar 6 år längre för oss kvinnor att få diagnos och rätt behandling än männen. Sex år? Ja, det är upprörande. Mm. Och det här beror ofta på att kvinnor inte vi uttrycker oss inte så specifikt som männen gör när man säger det är nog något allvarligt med hjärtat, jag vill bli utredd och så vidare. Utan det är lite vagt och man känner en oro, man känner stress eller man känner att det är någonting. Jag till exempel har också hjärtproblem. Jag är också med i studien, ska jag säga. För att jag tycker det är viktigt att vi kan vara då förebilder och säga att tveka inte om du känner att du har problem med hjärtat. Det är viktigt att bli utredd och insistera på det. Så att kvinnor är alltså eftersatta i medicinsk forskning. Genusperspektivet saknas i mångt och mycket. Och när det gäller hjärtat så förstår ju alla att det är så viktigt, för att det är ju främsta dödsorsaken för både er och oss kvinnor, männen och kvinnorna. Och då borde vi ju få en rättvisande hjälp när vi behöver den. Inte minst då förebyggande, skulle jag säga. Vad har du gjort för skillnad för dig, Kristina, sen du fick beskedet? Har du ändrat ditt liv? Nej, absolut inte. Jag ser inte det här så dramatiskt. Jag ser bara att jag kan, som Alexandra säger,
vara en förebild och en föregångare för alla människor som går omkring och inte vet att de har... Mm. Jag menar, att ha förmaksflimmer är ju inte dramatiskt, eller hur, Alexandra? Nej, men det kan bli om man inte får hjälp och inte om man behandlas. Inte vad händer då om man inte upptäcker det? Ja, då kan man ju få en stroke till exempel, eller propp eller så. Och det är ju onödigt eftersom det finns hjälp att få. Och att upptäcka i tid. Och du har engagerat familjen också, Kristina? Ja, jag tyckte att det var viktigt att Pernilla också fick en koala. Så det har Jag skulle säga, vi är ju en ideell 1,6-miljonerklubben och 2,6. Vi är en ideell förening och vi har funnits i 20 år nu. Och vi har arbetat idogt med just kvinnors hjärt-kärlsjukdomar. Det är därför jag har den här röda skon på mig här, som är symbolen för vår hjärtkampanj. Och det handlar om att just rädda liv och skapa bättre livskvalitet för alla kvinnor. För den här oron som man känner, det är det också som läkare och forskare betonar. Att det är inte så dramatiskt, precis som Kristina säger. Men däremot när det handlar om hjärtat, som i alla fall för mig, så är det en väldig oro. Och man tror att det här är jättefarligt när det handlar om hjärtat. Och att då ha den här lilla tingesten, den är ju en livlina. Vad är det där egentligen? Jo, det är alltså en liten uppfinning, en koala, som du tar EKG med. Och den är kopplad till en app som i sin tur är kopplad till hjärtsjuksköterskor. Och när jag klickar igång den här mot appen, man måste alltså ha ett abonnemang, då kan man ta ett EKG när som helst. Så du har den i väskan eller i fickan. När du känner att du får problem och känner dig obekväm, så kopplar du på den. Och så får man EKG, det tar 30 sekunder. Och tänk så underbart, och så vänder du på den och tar ett tum-EKG också. Tänk så underbart att slippa då vänta på att få tid hos läkare. Ja. Vänta på, alltså köa för det. Och så just när du är hos läkaren och blir utredd och gör arbets-EKG och allt vad det kallas, så kanske du inte alls har dina problem. Men när du går därifrån, eller på natten, eller morgon, då får du problemet. Men finns det tillgänglig för alla? Eller måste man ha jättemycket pengar för att få tillgång till det? Nej, det är inte någon dyr manik det här. Det är en ganska, den är inte alls dyr. Den kostar 1 900 totalt. Och då ingår det här med att man är kopplad till både då sköterska och läkare hela tiden. Och man kan beställa den via vår hemsida, 1,6-miljonerklubbens hemsida. Så kan du boka en sån här och få hem den. Mm. Så att det är jätteenkelt. Och den kan rädda liv. Ja, den kan verkligen. Man ska vara rädd om livet helt enkelt. Ja. Ska vi... Man ska vara rädd om sitt lilla hjärta. Ja. Ja. Ni har fått en fråga från gårdagens sommargäst som vi tänkte visa för er. Okej. Jag gör just en dokumentär om Hasse och Tage, och jag undrar om ni två någonsin har träffat Hasse och Tage och kan berätta om det. Aha. Vill du börja? Ja, jag kan börja. Hasse och Tage har jag ju vuxit upp med, kan jag säga, sedan lång tid tillbaka. Det enda jag kan säga är att jag är väldigt ledsen att jag aldrig fick möjlighet att jobba med dem. Mm. Men jag träffade dem ju naturligtvis. Mm. Och underbara människor, intelligenta, härliga, humoristiska, stora artister. Nej, men just denna fantastiska närvaro, båda två, när man träffade dem. Tage gick ju bort tidigt, så att det är ju Hasse vi har träffat, man har träffat mest förstås. Vilka texter! Ja, vilka underbara människor. Med glimt i ögat och en värme, men som inte tyckte om de här stora sammanhangen, det var tydligt. Så var det med dem. Och, någonting att minnas. Ja, och det är underbart. Otroliga profiler inom vår kultur, eller hur? Som nationalskatter. Precis så. Alexandra, Kristina, stort tack för att ni kom till Nyhetsmorgon och satte fokus på kvinnors hälsa. Okej, okay. Och det var inte så att vi skulle... Jag tror inte vi hinner med det. Det är ett annat sammanhang. Ja, okej. Okay. Då säger vi så. Trevlig sommar önskar vi såklart. Ja, det är samma till er. Tack, det är samma.